Vad vet du om Sankt-Ann? Det är en fotbollsgrupp där lag får mötas och man visar sina fotbollstalanger. Vad tycker du om Sankt-Ann? Det är jättekul att spela och smart och komma på att bara få spela fotboll. Har du själv varit med och spelat i Sankt-Ann? Ja, massor av gånger. Hur många gånger då, vet du det? Nej. Vad vet du om Sankt-Ann? En turnering, vad jag vet i alla fall. Sankt Eriksuppen, och där spelar jag även jag själv. Vad tycker du om Sankt-Ann? Den är väldigt rolig. Man kan vinna och jämföra sin egen teknik och sånt. Hur många gånger har du spelat där? Jag har spelat där i 9 år, tror jag. Hur har det gått då? Ja, mycket roligt tycker jag i alla fall. Lite skador då och då i matcher. Men det har gått bra. Vem är din fotbollsidol? Jag har ingen särskilt idol, men Henry tycker jag är väldigt bra spelare. Och Zidane.